Sverigedemokraterna föreslår kraftigt ökade anslag till bevarandet av kulturarvet, allt från fornlämningar till modern skyddsvärd bebyggelse. Bland annat vill man anslå 200 miljoner till en kulturarvsfond finansierad med neddragningar på biståndsbudgeten. Vikingabyar och runstenar, borgar och kyrkor. Det som är kulturarvet har delvis fått förfalla, men nu kommer Sverigedemokraterna till undsättning och vill anslå uppåt 300 miljoner mer än regeringen till kulturarvet. Vi tror att det är viktigt att i det här skedet, så att säga, när sammanhållningen i samhället är på väg att luckras upp, att vi ta ett steg tillbaka och titta på vilka vi är, att vi försöker stärka den gemensamma identiteten i samhället. Och där har ju kulturpolitiken en viktig roll att spela. Hembygdsgårdar, fäbodar, hagmarker och vikingarnas liv ska marknadsföras för turisterna, tycker Sverigedemokraterna. Det ser vi ju att från internationellt håll och från utländska gäster och så är det en del av historien, svenska kulturarv, som man är väldigt intresserad av. Och det tror jag att vi skulle kunna utnyttja bättre än vad vi gör idag. Det mest radikala förslaget är en kulturarvsfond på hela 200 miljoner. Kommuner och landsting ska kunna söka pengar för att till exempel utöka sitt deltagande i firandet av nationella, regionala högtider och traditioner och sprida ökad kunskap om det svenska kulturarvet. Men något vidare beröm får inte Sverigedemokraterna, varken från andra partier eller myndigheter som ska få pengarna. Ja, vi får väl se. Det är politiken som bestämmer. Det är inte jag som bestämmer. Vi får ju se vad politiken kommer fram till. Men tanken som sådan? Att ta hand om kulturarvet är ju intressant för oss som jobbar med det, naturligtvis. Och på Riksantikvarieämbetets stora höstmöte möttes heller inte Sverigedemokraternas kulturarvsfond positivt. Nej, usch, den frågan vill jag inte svara på. Vad säger du om det? Det är på fel premisser. Deras historiesyn är ju väldigt, väldigt märklig och har ingenting med verkligheten att göra. Och på de premisserna vill jag inte ha pengarna, men jag skulle gärna vilja ha dem på riktiga premisser. Sverigedemokraterna vill finansiera sina förslag med neddragningar på biståndet och allt som handlar om mångkultur. När det gäller skattemedel så ser vi inget samhällsvärde i att bevara och stärka identiteter som inte är svenska. Men om invandrarna går med i hembygdsföreningen och dansar svensk folkdans, då blir du glad? Då blir jag väldigt glad. Det är ett av syftena man har. Svensk folkkultur ska inte ställas mot mångfald. Det kräver bland andra de här studenterna på Musikhögskolan i Knätoffsmanifestet, som är en protest mot främlingsfientliga partiers kultursyn. Vid riksdagens öppnande kom Jimmy Åkesson i folkdräkt som en symbol för det hans parti vill satsa på. Folkmusik och hembygdsföreningar ska få mer bidrag, tycker både Sverigedemokraterna och Nationaldemokraterna. Däremot vill de ta bort stödet till invandrarföreningar och kulturen ska vara positiv och inte provocera. Det är ingen som har rätt att definiera vad som är svensk folkkultur utifrån sig själv, utan alla har rätt till den. Och vi vill visa att det finns så mycket mer än bara nationalistiska paraplyn. Men definiera, det är just vad de främlingsfientliga partierna vill göra. Sverigedemokraterna tycker att det behövs en tydlig förteckning över det viktigaste i den svenska kulturen. Vi menar att det är egentligen inte möjligt att försöka identifiera en speciell etnisk svensk kultur. Utan den svenska kulturen, den är en mångkultur och har alltid varit så. Den kan inte beskrivas egentligen på något annat sätt.